Vad är det här då? Det vet man inte, men det är sent i princip. Medicin! Så! Funk som Pippi säger. Ja, det är det. Medicin som funkar till allt. Jajamän alltså! Jag vill också ha... Vill du också ha? Är det droger eller? Oja! Du får två! Då får du roligt!